pandemin vi har. Alla planer, det är som en pdf går ner i papperskorgen. Många till exempel hbtq-personer lever i en ständig lockdown. Vi lever i ett samhälle idag som är typ byggt för att man inte ska känna så mycket. Vi kommer bli mer kollektivistiska efter den här tiden. Men det är där man hittar styrkan. Det ger dig energi för att liksom bli rakare i ryggen. Vi ställer inte in, vi ställer om.